Vi är på väg till Madrid och jag har en sån nötgröd. Hej, nu sitter vi på flyget till Oslo. Klockan är sån 20. Här är Johanna. Hej Madrid. Här är tror Mattias ska sitta vid sidan. Nej. Det är det. Okej, ha det. Hej, nu har vi kommit fram. Rullbanen. Ja, det er Mathea, det er Solveig, og her er Maria. Det var veldig kaldt ute. Nei, vi inne. Det var veldig kaldt der. Ja. Nå blir det bare steik og varmt ute. Her Marie, Vollan. Nå har du sagt det. Nå må jeg vite hvem du er. Godt å ha. Her oppmøtinga. Ja. Og så skal vi opp der da. En gang. Oi, ja. Nå skal vi bort dit. Går vi da inn. Ja, Mathea är liksom expert här då. Vi ska ta flyget om 3 timmar. Ja, för det blir dritt långt. 10 till München. Okej. Nej, det. På väg till München. Ja. Och ja. Så det bare... Du trodde det var fjøst i hånda der? Det jo fjøst ut. Nå det bare... Jeg vet ikke hvor lenge... Det er med, ja. Det er ikke så lenge til vi drar nå. Kommet halvveis, ja. Vi expect 95 for initial press. Vi ska till Spanien. Vi reiste ut, ja. Och det är utroligt. Hej, nu är det 20 minuter till vi landar till Madrid. Hej, nu har vi kommit fram till Du är klar att framföra det på? Ja. Så vi har fått nästan färdig manus. Det är bra. Ja. Nu ska vi framföra vår ganske fint der, men i grunnen. Ja, vi har ingenting. Ja, vi har egentlig ikke framført noe. Vi har ikke sagt noe fakta om Norge. Bare... Ja, ok. Så de sier jo hvor mange som bor der, og hvem som er studentene, og hvem som er mine. Da sier jeg, Johanna, hva du sier? Is it here is Molde by night? Ja. Det blir noen lange danske tid.
Ja, plutselig. I Molde, hvor mange som bor i Molde? 26,000. Ok, ha det, folkens! Ok, nå ble vi nettopp ferdringa. Hei, nå har vi kommet frem til Spania, skolen, og det så sånn her ut. Basketballbana. Ja. Ok, ja, ok, stå der da. Ikke ha film. Har du startet å filme? Ja. Ok, der da. Nå skal Italia si noe. Og de kan ikke engelsk? Nei. Og de forstår ikke engelsk heller. Nei, så der er Laura. Ja. Der er Kristina og Carlos. Kan du ha navnet? No one is on the Olympic game really began, but the first record ever took place in till Vips. Det är sån restaurang Eirin, Divers, Carlo och Kristina. Visst du ser något vidare? Kristina, they are very nice. Yeah, we are very nice. We are really nice. I love Spain and Spain in. Hi, meet Navin, I'm Chris. I meet number Anna. You say your number is Anna. I know, but you say your number is Anna. Like whatever it's the same. It's the same. Yeah. Carlos. Can you say mitt namn är Carlos? Can you say mitt namn är Carlos? Mitt namn är Carlos. De har nettopp flert seg, og nå har de på at vi er så fylle bort igjen der. Hey, I am going to Norway, so I want you to remember my face. I'm going for you. I'm going to Norway too. Let's see this. We don't care about you, so... No, nobody cares about you. I'm just kidding. Oh, that was good. Like this. Oh, okay. Like this. Okay. Hello. Be careful. Yeah. What to... No. Yeah, no more. Love is in the air. No. Love is in the air. Jeg møtte en sånn fyr på søndagen. Oh, with a little guy. Yes! How is I am single? Jeg er single. Eller, jeg er single. Tror jeg. Anna. Du er ikke så fri! Ja. Det är inte riktigt snart. Nu måste du vara så. Ja. Nu kan man inte.